Hello and welcome to this video. I'm going to invite you to follow me in a curling's journey from a herding song to curling. So we're going to start just to sing a simple song, and it's with lyrics, Swedish lyrics, and it sounds like this. Lever du, jag trodde du var långa, långa döder. Are you alive? Are you alive? I thought you were already dead. That's the lyrics. So I take just a phrase. Lever du? Repeat. Lever du? Lever du? Once more. Lever du? Lever du? Good. And the last phrase. Jag trodde du var långa, långa döder. I thought you were already dead. Jag trodde du var långa, långa döder. Once more. Jag trodde du var långa, långa döder. Good. And the whole piece. Lever du, lever du? Jag trodde du var långa, långa döder. Once more. Lever du, lever du? Jag trodde du var långa, långa döder. And as you hear, the small phrases are like calls. La di da, la di do. La da da di da di da di da do. Lever du, lever du? Jag trodde du var långa, långa döder. Try once. By yourself, the whole one. La di da. Lever du, jag trodde du var långa, långa döder. So one more time, I sing a phrase and you repeat after me. Lever du. And now it's your turn. And now it's mine. Jag trodde du var långa, långa döder. Good. And the whole one together. Lever du, lever du? Jag trodde du var långa, långa döder. Very nice.